vad heter du? Ja, hej. Jag heter Ulla. Hej Ulla, var ringer du från? Jag ringer från Nyland. Från var? Nyland. Nyland, berätta, var ligger det? Ja, det är väl 1,5 mil från Kramfors. Ja. Du, jag tänkte så här, är du nervös nu? Är man nervös när man kommer fram i Bingolotto på det här sättet? Jo, det är man väl. Lite, eller? Ja, då. Ja, men du, titta här nu. Här har du ju massor av olika vinster nu. 1 miljon, du har en Volkswagen T-Cross och så vidare. Ända ner till 10 000. Så att det här är ju ett brett spektra. Vi gör nu så här, Ulla, att vi vänder på de här och så blandar vi om dem. Ja. Och nu då får du välja 2 stycken nummer så ska vi se om vi kan bilda ett par. Vilka 2 nummer tar du då, Ulla? 5. 5 och 7. 5 och 7. Vi tittar. Resa 25 000. Åh, Volkswagen T-Cross alltså. Ja. Nu får du ta 1 nummer till så ska vi sakta nu se om vi kan få ett par. 10. 10:an vänder vi upp. Nej, men det är ju helt otroligt. Men du, Ulla. Ja. Nu är det så där, nu vill man bara gratulera och skicka av konfetti, men så här är det nu. Du måste Nej. Få samma. Jo, det är sant. Du måste få samma chans som alla nu. Du får vända tillbaka den bilen, den sista, och försöka få miljonen. Men du behöver inte göra det, men jag måste säga detta till dig i alla fall. Vill du stanna så får du bilen. Ja. Jag har ju köpt en ny bil för 1 år sedan. Så... Va? Vet du det, att jag stannar? Ja, men det är klart du stannar. En Volkswagen T-Cross. Stort grattis, Ulla. Tack. Stort tack. Ha det gott nu så länge, Ulla. Hej då. Tack detsamma. Tack, hej då.